Anklagelserna mot Kaplan har ju växt nu under senaste veckan. Vad är dina kommentarer på det här? Ja, hans uttalanden i olika sammanhang som har kommit fram de är totalt omdömeslösa. Och det är också så att hans kontakter med olika personer i de här extremistkretsarna tycker jag inte han har förklarat på något trovärdigt sätt. Så det finns många svar ytterligare att ge. Hur tycker du att han ska agera nu? Nu är det statsministern, alltså Kaplans chef, som måste agera. Statsministern har ju i tre dygn nu vägrat att tala om ifall han har förtroende för Kaplan eller inte. Och så kan det ju inte fortsätta. Utan jag förutsätter att statsministern imorgon, när arbetsveckan börjar, antingen så måste statsministern uttala sitt fulla förtroende för Kaplan, och annars så kan ju Kaplan inte vara kvar. Så du, vad anser du, tycker du att han kan sitta kvar som bostadsminister efter det här? Jag är väldigt kritisk till Mehmet Kaplan men den frågan är jag idag inte beredd att ta ställning till utan statsministern som är Kaplans chef måste nu ha ett ordentligt samtal med Kaplan och reda ut de här frågorna och sen måste ju statsministern bedöma, har han förtroende för Kaplan eller inte? Tack så mycket Jan Björklund.